Så här gör man en tvåstegs I-cord-uppläggning, vilket är enklare än vad man kan tro. Du behöver ditt garn som du ska sticka med. I mitt fall är det orange. Ett litet skräpgarn, en sticka och en virknål. Börja med att göra en uggla på ditt skräpgarn. Och sen ska du göra 3 eller 4 luftmaskor. Det här är för att ge en liten start till stickningen, till din I-cord. Jag gjorde 4, men det är inte så noga. Nu har du en liten luftmaskkedja som du ska plocka upp maskor till själva I-corden i. Ta ditt garn. Och så, precis som att du skulle plocka upp maskor, så gör du det genom luftmaskornas små pucklar liksom. Då ska du ha 3 maskor. Och nu drar du hela ditt lilla arbete till den andra änden av rundstickan. Garnet på baksidan. Och så stickar du dem helt vanligt räta. Och så drar du hela lilla korven åt andra hållet igen. Till andra änden på rundstickan. Garnet på baksidan. Och sticka dem. Räta maskor. Och nu gör du alltså en I-cord som blir en liten snodd. Det är som en jättefin liten detalj som blir då början på ärmen eller början på själva kroppen på koftan. Så bara fortsätter du så här ungefär 50 gånger. Det står i mönstret precis hur många varv du ska göra. Så bara slida bort allting till andra sidan. Och sticka som vanligt. Och sen fortsätter du så tills du har rätt antal varv. Nu har jag fuskat lite. Jag har bara gjort kanske 15 varv. Men det här ska ju räcka då runt hela ärmen. Ta en liten snutt med skräpgarn igen. Och jag tog en nål. Och så bara satte jag över de här 3 maskorna på den. Du vill liksom ha en fristående liten I-cord. Den knöt fast den sådär. Och nu är det dags att plocka upp maskor för själva ärmen. Och det är inte så svårt. Du ska sticka igenom din sticka. Man kan också göra det med virknål, men jag tycker det är nästan enklast att göra det med en sticka. Då ska du sticka igenom stickan genom 2 maskbågar. Liksom en hel maska. Sådär. Och så fångar du garnet. Och nu gäller det att hålla lite koll så att du gör det på i samma liksom rad med maskor. Samma maskkolumn liksom. Sen när du är färdig med hela koftan egentligen, då syr du ihop de här kantändarna på I-corden. För nu kommer du att börja sticka ärmen runt. Så nu har jag så få maskor, men hade du haft 50 så hade du kunnat sluta det här till en cirkel nu och börja sticka runt. Och där har vi det. Fråga gärna om ni vill veta mer.